Det känns roligt att få studera Bibeln tillsammans med er så här. Och när man då ska gå närma sig en sån bok som Galaterbrevet, så måste man ju ha lite hjälp. Att man har inte så skarp syn själv så att man ser allt. Det kan vara bra att ha en sån här sak, en bibel. Den här har dessutom en del förklarande noter som kan vara till stor hjälp. När jag ska ha bibelstudier så brukar jag alltid ta fram den här tjocka boken, The Jerome Biblical Commentary, som är skriven av ett antal romersk-katolska bibelforskare. Efter andra Vatikankonciliet har bibelarbetet blommat upp i den katolska kyrkan. Man behöver inte hålla med dem om allt, men man kan lära sig mycket av dem. Då tycker ni kanske att det är imponerande att jag läst hela den tjocka boken, men då kan jag tala om att Galaterbrevet är så här mycket. Så det, jag tog bara med boken för att visa hur mycket de har tänkt och skrivit. Ja. Sen så håller ju Svenska Bibelsällskapet på med en översättning av Nya Testamentet som ska vara färdig 2026, 500 år efter det att den första svenska översättningen av Nya Testamentet kom. Och det här är då en provöversättning där bland annat Galaterbrevet ingår. Så det kan man också titta i. Bertil Gärtner, den tidigare numera avlidne biskopen i Göteborg, skrev en kommentar till Galaterbrevet som kom då i KNT, alltså kommentar till Nya Testamentet, som EFS-förlaget gav ut och som sen har förts över till Verbum. Här kan man hitta mycket värdefullt. Och jag tycker själv mycket om uppläggningen av KNT, hur man arbetar med bibeltexterna där. Det kan man lära sig mycket utav. Och sen så har ni fått ett papper där det står om Galaterbrevets struktur. Och det är helt enkelt en kopia av sidan 27 i den här boken som är skriven av Martin Wernelid. Och den är då en guide till Galaterbrevet. Och den ingår i den serie som Bibeln idag gör om Nya Testamentets böcker som kallas för Bibelguiden. Den är snart komplett, den serien faktiskt. Och vi har fått göra en nytryck av flera av de böckerna. De är ju i första hand tänkta att användas i bibelgrupper så att man kan få vägledning för hur man kan närma sig bibeltexter. Den här strukturen, sådana finns det i alla de här böckerna, den har ju då inte Martin gjort, utan vi har en hemlig medarbetare. Han har alltså nämligen order av sin arbetsgivare att han får inte ta extra knäck som han tar betalt för. Så därför så får han göra sådana här hur mycket som helst, bara han inte tar betalt. Och det tackar Bibeln idag för då. Och han gör en del andra skisser också i våra bibelguider. Men det kan hända att någon ska bekanta sig med den här. Det blir också delvis en repetition av det vi har gått igenom så småningom. Och det med lite andra vinklar ibland. Ni kanske ser här att, alltså det är så att strukturen i Galaterbrevet är lite komplex. Man kan dela in brevet på lite olika sätt. Men här har han då föreslagit att man har tre huvuddelar. Och det passar ganska bra. De två första, de handlar om försvaret och om förkunnelsen om Kristus. Kapitel 3 och 4, det är mer teologi. Det handlar om försoningen i Kristus. Och det lärde vi oss mycket om förra gången när Staffan gick igenom kapitel 3. Och jag ska försöka tala vidare utifrån det. Och sen de två sista kapitlen, 5 och 6, det är då tillämpningen av detta budskap. Friheten vi får av Kristus. Ja, så kan man ha med det som en slags karta över Galaterbrevet. Och om kartan inte stämmer med verkligheten, då gäller verkligheten. Finns det fler som är? Ja, det finns där borta. Tack.
Och nu så ska jag alltså dyka ner mitt i den andra huvuddelen där. I övergången mellan kapitel 3 och kapitel 4. Och då tänker jag läsa de tre första verserna i kapitel 4. Innan jag läser dem så vill jag bara säga, det påstås att intet är som väntans tider. Jag skulle vilja ifrågasätta den satsen. Vi är flera här till exempel som har fått bli föräldrar. Och då väntar man ju att det ska komma en liten människa här. Och det kan vara fantastiskt spännande och roligt att vänta. Men jag skulle nog tycka att det vore lite sorgligt om den där väntan liksom aldrig tog slut. Så jag påstår att intet är som väntans tider, det stämmer inte. Men ibland kan man få vänta länge på någonting som då är det riktigt viktiga. Och så står det så här i början på kapitel 4. Paulus skriver: jag menar så här, så länge en arvtagare är omyndig är det ingen skillnad mellan honom och en slav, fast han är ägare till alltsammans. Han har förmyndare och förvaltare över sig ända fram till den dag hans far har bestämt. På samma sätt med oss. Så länge vi var omyndiga var vi slavar under de kosmiska makterna. Här finns det tidsuttryck. Så länge en arvtagare är omyndig. Ända fram till den dag hans far har bestämt. Så länge vi var omyndiga. Och även i verserna strax innan, i slutet på det tredje kapitlet, i vers 23 och framåt, står det att innan tron kom hölls vi under uppsikt med lagen över oss, tills tron skulle uppenbaras. Och så i vers 25 där, förlåt, 24, så har alltså lagen varit vår övervakare tills Kristus kom, för att vi skulle göras rättfärdiga genom tron. Men nu, när tron är här, har vi inte längre någon övervakare. Alltså, på väldigt många sätt så säger Paulus här nu att vi var i en situation som var preliminär. Den gällde så länge inte någonting speciellt hade hänt. Och det här som nu, och då var vi slavar. Och det är lite svårt att veta exakt hur han tänker om det, men vi kanske inte var slavar, men det var ingen skillnad mellan oss och slavar. För vi hade förmyndare över oss, eller övervakare, eller förvaltare som skulle sköta vår ekonomi. Ända fram till den dag hans far har bestämt. Och då tänker man, betyder det då att vi ska nu mogna och växa till så att vår far kan bestämma att nu får ni själva ta ansvar för ert liv? Men det är nog inte så. Utan det här med mognaden, det är nog bara utifrån att bilden handlar om barn. Som så länge de är omyndiga barn är satta under förvaltare och därför inte kan själva ta ansvar för sitt liv. Och så är det lite märkligt här då, att när han nu i den tredje versen 4:3 säger: så länge vi var omyndiga var vi slavar under de kosmiska makterna. Då frågar sig ju vän av ordning, vad är det för kosmiska makter? Det säger han inte. Det finns olika teorier om det förstås. Men det är säkert så här att i församlingarna i Galatien så fanns det människor med hednisk bakgrund. Alltså att man hade dyrkat andra gudar än den gud som Bibeln talar om. Och dessutom så fanns det, var det ganska vanligt i hela Medelhavsområdet på den här tiden, att man hade astrologiska funderingar och försökte hitta hemligheter och hemliga budskap som man skulle kunna leva efter. Och det är mycket troligt att de här både andemakterna och avgudarna är kosmiska makter. Men då stod det också där då i 3:23
att ingen innan tron kom hölls vi under uppsikt med lagen över oss tills tron skulle uppenbaras. Och då är det en mycket speciell sak som Paulus gör, att han räknar in lagen bland de kosmiska makterna. Alltså, det är ju mycket märkligt, för lagen blir given av Gud och lagen är god, skriver Paulus på andra ställen. Men i det här sammanhanget blir den ändå en förslavande makt. Nämligen om den ska styra våra liv och inte det som Kristus har sagt och gjort. Framförallt det han har gjort. Ja, nu lever vi då enligt Paulus i väntans tider. Och sen kommer då det här som också Ingela nämnde i sin bön. Alltså när tiden var inne. Det var alltså inte därför att vi var så mogna, utan det var Gud som såg att nu var tiden inne. Då läser jag från vers 4 till och med 7. Men när tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen, för att han skulle friköpa dem som står under lagen och vi får söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt sin sons ande in i vårt hjärta, och den ropar Abba, fader. Alltså är du inte längre slav utan son. Och är du son har Gud också gjort dig till arvtagare. Här kommer nu det stora, fantastiska, oväntade som Gud gör. Men när tiden var inne sände Gud sin son. Jag skulle vilja påstå att Gud på många sätt liknar solen. C.S. Lewis säger någonstans att han tror på kristendomen på samma sätt som han tror på solen. Om man skulle kunna säga jag tror på Gud på samma sätt som jag tror på solen. Och då menar han, säger han så här, inte bara så att jag kan se att solen lyser, utan så att jag kan se allting annat på grund av solen. Och nu är det så med Gud, om han nu liknar en sol, att han sänder. Solen sänder ljus och värme, och utan det skulle vi inte kunna leva på den här planeten. Och Gud är också den som sänder. I Rut Abrahamssons begravningsgudstjänst på fredag ska vi få höra ett musikstycke, som en sång egentligen, om att han giver och giver och giver igen. Sådan är Gud. Han sänder. Och då sänder han inte riktigt vad som helst, utan när tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen. Bertil Gärtner påpekar att här är egentligen tre saker vi får veta om Jesus. För det första, att han fanns hos Gud innan han föddes i Betlehem. Det kallas i kristen teologi för Jesu preexistens. Alltså att han fanns innan hans jordeliv började. Så när Gud ville sända någon, så då fanns liksom sonen beredd vid hans sida. Som Luther sjunger, till ende sonen sade han, jag måste mig förbarma, far ned du till det syndaland och lös det fångar arma. Och då så fanns det någon att skicka. Det här kan vi ju inte riktigt förstå. Men det påminner ju om det som barn brukar fråga. Var fanns jag innan jag föddes? Och då brukar ju föräldrar svara, jo, du fanns i mammas mage. Och så långt går det väl ganska bra. Men sen brukar ju barn vara så där oförskämt logiska. Så att de då säger, och var fanns jag innan jag kom till mammas mage? Och då blir det lite svårare att veta. Och där, i det fallet så vet vi någonting om Jesus som vi inte vet om oss själva. Att han var född av fadern före all tid och att han fanns hos Gud. I Johannes evangeliets prolog i första kapitlet står det mycket om detta. Så det var det första vi lär oss, att när tiden var inne så sände Gud denna son. Ifrån upphöjdheten, tryggheten, ljuset i himlen till att bli utlämnad
och rakt in i världens mörker. Det andra som sägs om honom, det är att han är född av en kvinna. Och det är ju inte så väldigt märkvärdigt. Jag känner flera som är födda av kvinnor. Jag ser några här till exempel. Och det betyder ju inte att Jesus har fötts på ett alldeles speciellt sätt. En del vill försöka hitta här att det talas om jungfrufödseln. Det talas om på andra ställen i Bibeln. Men här är det nog mest att det ska strykas under att han föddes så som andra människor föds av en kvinna. Så då har vi det speciella först, nämligen att han är Guds son, som var till före all tid. Och han har fötts precis som andra människor av en kvinna. Och så det tredje som sägs är att han var född för att stå under lagen. Man skulle kunna översätta det med född in under lagen. Och jag tror att det ska betyda att han kommer inte till den här världen som en turist. För att liksom iaktta hur människorna på jorden har det. Och sen så åker han hem igen och berättar för någon och visar bilder om annat sätt. Utan han kommer och föds in under lagen med allt vad det innebär. Kommentatorerna kan påpeka att Paulus, som ju nu håller på med att argumentera mot att man måste vara omskuren för att vara riktig kristen, han utelämnade det här med att Jesus blev ju också omskuren. För det var ju så egentligen som han kom in under lagen. Han kom in i Israel och under Israels lag. Nu kan man tänka sig att om det nu sägs att Jesus, som var född av en kvinna, han var född att stå under lagen. Då skulle man kunna tänka, Jesus skulle ju vara vår förebild. Alltså borde vi också då stå under lagen. Precis som han gjorde. Men så står det precis tvärtom. Att han var född att stå under lagen, vers 5. För att han skulle friköpa dem som står under lagen. Och vi får söners rätt. Alltså han gick inte in under lagen för att vi skulle följa honom dit. Utan han gick in under lagen för att han skulle befria oss från lagens fångenskap. Och då skulle han friköpa dem. Och det här ordet köpa ut eller friköpa eller förlossa, sa man med gamla översättningar i svenskan. Det är ungefär som att man köper fri en slav på slavmarknaden på ett torg någonstans i Galatien eller någonstans i Romarriket. Eller en krigsfånge. Och det är ju också ganska aktuellt nu tyvärr. Alltså att man skulle kunna friköpa någon fånge från fiendens våld. Och vi förstår att det har att göra med det som Staffan talade mycket om förra gången. Om att Jesus genom sin död har friköpt oss. Men här betonas just att han är född in i den här verkligheten med det syftet att han ska friköpa de som står under lagen. Och då ska vi få söners rätt. Här skulle man lika väl kunna översätta, som de också har i den här proöversättningen som jag har där nu, barnarätt, eller ett barns rätt. Det står visserligen söner på grekiska, men ibland så är det rätt att översätta det med barn. Och då blir det ju tydligare, alltså utifrån det svenska språkets utveckling. Och då blir det ju tydligare att det här handlar inte bara om män, utan det handlar om alla människor som kan få barnarätt hos Gud. Så att man kan sjunga som i den gamla sången, Guds barn jag är, ack saliga ro och glädje. Och när vi nu har blivit barn eller söner som det står här, då fortsätter Gud att sända. Och nu är det en mycket märklig sak här, för att det första hem att han sände sin son, det skedde vid en viss tidpunkt i historien, när tiden var inne. Men det här, efter det pågår det här sändningen utav sonens ande. Och den har han sänt inte då till en krubba i Betlehem, eller till ett kors i Jerusalem eller utanför stan, utan han har sänt sonens ande in i våra hjärtan.
Och Paulus använder lite olika ord när han ska beskriva vad det är som Gud har gett oss. Han kan säga att han har sänt anden. Han kan tala om Kristi ande. Han kan tala om den helige ande. Eller heliga anden vill man säga nu. Och han kan tala om att Kristus bor i våra hjärtan. Så det finns en väldig identitet mellan sonen och sonens ande. Samtidigt som vi ju har här hela treenigheten. Med fadern, sonen och anden. Och jag tror det var Stefan Holmström som någon gång ritade. Det ska inte jag göra nu, men han ritade så att om vi har Gud här. Då har han sänt i våra hjärtan sin sons ande. Och vad gör anden i vårt hjärta? Jo, den ropar Abba, fader. Och då går liksom ropet tillbaka upp till Gud som har sänt i våra hjärtan sin sons ande som ropar Abba, fader, som har sänt sin sons ande. Och så går det liksom runt. Så jag påstår att Jesus, han är ju Messias. Det betyder att han är smord med helig ande. Men det betyder också att han är den som skänker i helig ande. Och i Apostlagärningarna läser vi om att när han nu har blivit upphöjd genom sin död och sin uppståndelse, då har han utgjutit det som ni här hör och ser, säger Petrus på pingstdagen. Så nu har han sänt sin ande i våra hjärtan och den liksom drar med sig Jesus till oss och oss till Gud. Och det här ordet Abba är ju ett, det känner ni säkert till, ett familjärt ord. En from jude kunde liksom inte säga så till Gud. Man kunde säga att du är vår fader, alltså hela folkets fader. Men inte att du är min fader, som Jesus säger. Och det är ju också typiskt att man återger det arameiska ordet i evangelierna när Jesus använder det. Det har tydligen fått en sån, liksom ett sånt, gjort ett sånt intryck att man har velat bevara det. Ja, och då är du inte längre slav utan son. Och vad är skillnaden mellan de två? Ja, nu tänker jag berätta en väldigt omodern historia. Jag säger inte att det ska vara precis så här i alla avseenden. Alla kvinnor får jag be om ursäkt för det här. Men det berättas någon gång för länge sedan. Om en man som hade en fin utbildning, en välavlönad tjänst och han levde och hade det riktigt gott. Men han var ensam och han hade inte, tyckte han, tid att sköta hushållet, laga mat och sånt där. Så han anställde en piga. Och den här pigan, de gjorde då en överenskommelse. Hon skulle då laga mat, tvätta, diska, städa, sådär. Och så skulle hon få lön för det. Ja. Men sen så blev det lite komplicerat. För då började de här två människorna tycka om varann. Och det slutade med att de gifte sig med varann. Och då fanns det inte längre något avtal om vad hon skulle göra. Eller att hon skulle få lön. Men däremot så hade de fortfarande samma arbetsfördelning. Han fortsatte med sitt välavlönade jobb. Och hon fortsatte att städa och laga mat och allting. Och fick ingenting betalt. Men däremot så var hon nu delägare i allt det som han tjänade och allt som han ägde. Så det ägde de tillsammans. Så att hon fick inte en viss summa varje månad eller så. Men hon hade hela de gemensamma resurserna i hushållet. Att dela med maken. Då så påstår jag att då hade hon gått ifrån att vara slav till att bli inte son men väl en älskad hustru. Så att det finns relationer som är bygger på överenskommelser, kontrakt, avlöningar, belöningar. Och det finns överenskommelser som bygger på gemenskap, kärlek. Och nu är du inte längre slav utan du är son och då har du också blivit arvtagare. Ja, nu så undrar man då det här med, Filip satt här innan och sa, ingen väg tillbaka. Då kommer vi till det då i vers 8-11.
Förut när ni ännu inte kände Gud var ni slavar under gudar som i verkligheten inte är några gudar. Men nu när ni känner Gud, eller rättare, när Gud känner er, hur kan ni nu vända tillbaka till dessa svaga och ömkliga makter och vilja bli deras slavar igen? Ni håller ju så noga räkning på dagar och månader och särskilda tider och år. Jag är rädd att jag har slitit förgäves för er. Återigen så kommer det nu den här överraskande ännu inte i vers 8. När ni ännu inte kände Gud. Och det kan ju då sägas vara ett tilltal till de här som hade hednisk bakgrund. För de var istället slavar under gudar som i verkligheten inte är några gudar. Och nu är det så här att jag tror på religionsfrihet. Att en människa har rätt att tro egentligen vad som helst så länge hon inte skadar någon annan människa. Men däremot så är det ju en stor tragedi att huvuddelen av människors böner och offer är riktade till gudar som i verkligheten inte är några gudar. Det finns ju egentligen bara två sorters gudar i religionshistorien. Det ena, det är då gudar som människor har skapat. Och det andra, det är Gud som har skapat människorna. Så att, då kan man välja. Och ni kände inte Gud. Och då var ni slavar under andra gudar. Som då inte är några gudar, men man upplevde dem som så. Och man upplevde dem så starka att de kunde styra ens liv. Och strax kommer nu Paulus att säga att de här är svaga och ömkliga makter. Så att de är egentligen inte något man skulle behöva underkasta sig. Jag minns en film som Svenska kyrkans mission visade en gång i tiden. Det var Leif Gustafsson som hade gjort den. Det var från någon by i Indien. Och då hade filmaren intervjuat några bybor där. Och så berättade de att vi har ju i generationer levt som slavar under våra förfäders andar. Och vi kunde liksom inte göra någonting utan att få deras godkännande. Men nu har vi lärt känna Jesus. Och han är starkare än alla de här andarna. Och så sitter de där och faktiskt skrattar åt att tänka att vi tidigare ändå följde de här gudarna som inte var några gudar eller andarna som inte var några andar. Och då säger han den här i spikerrösten att det var först när han satt hemma i Uppsala och klippte ihop filmen som han insåg hur radikalt det var. Att de kunde sitta och skratta åt dessa makter som hade styrt deras och deras förfäders liv i generationer. Därför att han hade lärt känna någon som var den verkliga guden. Och nu står det att nu känner ni Gud. Eller rättare, Gud känner er. Och det är ju då en väldigt intim kunskap. Att Gud känner er, det betyder inte bara att han kan liksom läsa på ID-kortet och avgöra att du är du och vad du heter. Utan det betyder att när han känner er, då är han beredd att leva i gemenskap med dig. Så att när vi känner Gud, då är det inte bara som en teoretisk kunskap som inhämtar på en teologisk fakultet. Utan, eller genom att läsa Bibeln, inte ens det. Utan det betyder att vi har genom Guds handlande i våra liv lärt känna den Gud är. Och då kan vi ha svårt att tolka det. Och då får vi gå tillbaka till hur Gud har handlat genom sin son. Så att från Bibeln kan vi få hjälp att lära känna Gud. Hur hans inställning till oss människor är. Och vad han vill med våra liv. Men det är också så att vi blir accepterade in i Guds gemenskap. Och hur kan ni nu vända tillbaka till de här svaga och ömkliga makterna och vilja bli deras slavar igen? Och så säger han någonting väldigt överraskande här då i vers 10. Ni håller ju så noga räkning på dagar och månader och särskilda
tider och år. Och då vet man inte, vad var det för någonting i de här hedniska religionerna som han tänkte på? Och det troliga är att det var inte någonting där. Utan det var utifrån judiska kalendrar och judiska föreskrifter om olika dagar som skulle hållas heliga eller icke. Och det fanns då, som jag tror jag nämnde tidigare, i hela Medelhavsområdet mycket astrologiska tankar. Att det finns en slags magisk betydelse för olika företeelser, eller händelser, eller dagar, eller tider. Och nu har då kanske galaterna inte enbart blivit liksom itutade att de ska låta omskära sig för att så leva under lagen, utan att de också ska iaktta sådana här olika dagar, månader och tider och år. Och när jag läser det så tänker jag på vad jag har läst om reformationen på 1500-talet. Därför att då så reagerade reformatorerna mot att det var så många helgondagar och andra heliga dagar när man skulle fira gudstjänst och inte skulle jobba. Och nu sekulariserade västerländska historiker, de har ju då tänkt så här att reformatorerna, de ville ta bort de här fridagarna för att folk skulle jobba mer och det skulle bli större BNP. Så kan man ju tänka. Men det var inte så som reformatorerna tänkte. Utan de tänkte så att människor blev slavar under detta. Därför att man hade sagt då från påvar och biskopar och andra att det här måste ni följa. Det här är en gudstjänst som ni måste följa. Och om ni inte iakttar den här gudstjänsten, då har ni syndat. Om ni inte firar den här heliga dagen, då har ni syndat. Och det är därför som Luther också då driver så hårt att pigan som sopar golvet, hon gör en lika stor gudstjänst som den som sitter i kyrkan och ber. För att man får, eller sitter i klostret och ber. Utan man får alltså utföra det arbete som Gud har satt en till att göra. Men man kan naturligtvis fira en helgondag, det är inga problem. Men man ska bara inte få sitt samvete bundet vid att man måste göra så. För annars har man brutit mot Guds vilja, påstår man. Fast det inte står något om det i Bibeln. Och då så är det på motsvarande sätt här att ni har blivit slavar igen. Och så kommer den liksom summering där Paulus då liksom bara suckar. Jag är rädd att jag har slitit förgäves för er. Och då kommer vi över till en annan intressant sak tycker jag. Och det är att Staffan sa förra veckan, precis som det är, att det finns en väldigt tydlig huvudperson i Galaterbrevet. Och det är Jesus. Och det var tydligt i det som Staffan sa. Jag hoppas ni har känt lite av det jag har sagt här också. Men så vem som har huvudrollen, det är helt klart. Men sen finns det också bipersoner. Och då kan vara lite mer knepigt att avgöra. Vem är den viktigaste bipersonen? En är nu Paulus. Och det har ju också varit från början. Han har varit väldigt personlig, väldigt upprörd, väldigt alltså hävdat sin egen ställning som apostel, bara för att också kunna hävda att det evangelium som han har predikat är det sanna, rätta evangeliet. Så nu kommer det då något väldigt personligt. Och nyss har han då argumenterat logiskt utifrån tron och läran. Men nu så kommer någonting helt personligt. Nu är det känslorna som tar över här. Och jag läser från vers 12. Jag ber er bröder, bli som jag när jag nu har blivit som ni. Ni har aldrig gjort mig något ont. Ni vet att det var på grund av sjukdom som jag första gången kom att förkunna evangeliet för er. Min kroppsliga svaghet frestade er inte till förakt eller motvilja. Utan ni tog emot mig som en ängel från Gud. Ja, som Kristus Jesus. Var är er hänförelse nu? Jag kan intyga att ni gärna skulle ha rivit ut era ögon och gett dem åt mig. Har jag blivit er fiende genom att säga er sanningen? De som så ivrigt intresserar sig för er gör det inte i god avsikt.
De vill skilja oss åt för att ni ska intressera er för dem. Det ivriga intresset för er är gott om avsikten är god. Alltid och inte bara när jag är hos er, mina barn. Som jag än en gång måste föda med smärta tills Kristus har förkroppsligats i er. Om jag bara var hos er nu så att jag kunde slå an den rätta tonen. Jag vet mig ingen råd med er. Här är det ju egentligen den starka samhörigheten mellan Paulus och galaterna som poängteras. Han säger att han har nu blivit som dem. Och därför vill han att de ska bli som han. Och att han har blivit som dem, det betyder ju inte vad som helst. Utan det bör här betyda att han har blivit som var jude och en laglärd. Att han har blivit som hedningarna och inte gått in under lagen. Han har levt under lagen tidigare. De har också levt under andra makter tidigare. Men nu är det gemensamma det att han har blivit som en som inte har någon lag att åberopa. Och därför kan han också säga att han vill att de ska bli som han och följa honom ut i den här friheten. Och så betonar han att han har inte haft några bekymmer med dem. De har inte velat honom något ont. Hej Magnus! Ja. De har inte velat gjort honom något ont. Och så säger han att det var på grund av sjukdom som han först kom till galaterna. Och det bör kanske hänga ihop med det som står i Apostelgärningarna 16 om att han kom till det här området. Och då står det att egentligen så hade de tänkt, han och hans medarbetare, att åka åt ett annat håll. Men Guds ande tillstadde inte det, tillät inte det. Och då kan man tänka sig att Guds andes verk, eller Guds andes sätt att visa att de inte skulle åka dit, det var att han lät Paulus bli sjuk. Så att han måste få omvårdnad och hjälp eller vad det nu var. Och så har man diskuterat mycket vad det var för sjukdom som han hade. Den här kroppsliga svagheten. Och eftersom det längre ner står här att de kunde ha rivit ut sina ögon och gett till honom. Så har man då tänkt att han kanske hade problem med synen. Och på ett annat ställe skriver han också en hälsning med stora bokstäver. Och då har man tänkt att han kanske inte hade varit till specksaversan då, som jag. Men det är nog ganska ovisst. Vad det var för sjukdom, det brukar de flesta nutida kommentatorer landa i att det vet vi inte riktigt. Men att han var sjuk på något sätt. Kroppslig svaghet. Och det skulle ju då kunna vara någon slags bevis mot det som Paulus predikar. Särskilt som han talar om en som heter Jesus som kan bota människor och så vidare. Om han då kommer där och har någon slags sjukdom så att han behöver få vård och hjälp. Då skulle man kunna säga att han är ingenting att tro på. Och ändå så började de ändå lita på honom. Och de tog emot honom utan förakt. Utan motvilja. Utan motstånd. Utan de tog emot honom som en ängel från Gud. I lite andra sammanhang, både i det här brevet och i andra brev, så är ju Paulus väldigt kritisk mot det här med ängladyrkan. Och det kan man ju då undra hur det går ihop med det här. I den här provöversättningen det skriver de att de tog emot honom som Guds sändebud. För ordet ängel betyder också utsänd eller sändebud. Men att de tog emot honom med stor vördnad och respekt, det är ju tydligt. Ja, som Kristus Jesus. Det skulle man ju aldrig våga begära, säga. När jag kommer nu till Lötenkyrkan så vill jag att ni behandlar mig som om Jesus själv kommer till er. Men det var ju inte Paulus som hade beställt det, utan det var ju de som då faktiskt tog emot Jesus genom det budskap som Paulus förkunnade. Och när han skriver den här hänförelsen som de hade tidigare och som nu verkar ha flagnat lite, så tänker jag på de jag har träffat i den persiska gruppen i Hammarbykyrkan i Stockholm. Alltså, då sitter man vid ett kyrkaffe och så frågar man, du som kommer från Iran, varför har du kommit till kyrkan här? Jo, men där gick jag till moskén och grät och fick ingen hjälp.
Och här har jag fått höra att Gud älskar mig. Och jag känner mig fri och hemma och glad. Och så blir det också så att Anna Hita Parsan, som då är präst där, jag vet inte om hennes bok är slut bland reaböckerna här nu, men att hon blir väldigt anlitad och hon får väldigt stort förtroende från människorna. Därför att hon har gett dem det här budskapet som gav dem en helt annan tillvaro, ett annat liv. Och det här finns många exempel på det, men det är något som jag har sett med egna ögon. Och nu har då Paulus, som har den här goda, förtroendefulla gemenskapen med galaterna, vågat säga sanningen. Och då kan man undra vad det är. Vad är det som är sanningen? Vad är sanning? Som ju redan Pilatus frågade. Jo, alltså det är nog säkert evangeliet. Men det är också den här sanningen att evangeliet är inte vad som helst. Utan det är just evangeliet om Jesus Kristus. Och det som Gud har gjort genom honom. Och därför så blir det här en sanning som också då kritiserar eller avsöndrar sig ifrån andra uppfattningar. Till exempel att man ska följa lagen och låta omskära sig. Och det är klart att det var inte självklart att alla höll med om det. Sen står det om de som intresserar sig. Och det tre gånger där i vers 17-18 står de intressera sig, intressera er, eviga intresset för er. I folkbibeln har de översatt, eller om det var här nu i provöversättningen, har de översatt att de brinner för. Jag tror att det är lite bättre, för intresserad sig låter så neutralt och västerländskt, vetenskapligt, kyligt sådär. Utan, alltså det är inte så att de bara har lite intresse, utan de brinner för att vinna er. Och det är ju gott med ett sånt intresse om avsikten är god. Men om avsikten inte är god, då blir det inte någonting gott. Och då står det att deras avsikt är nu att de vill skilja oss åt för att ni ska intressera er för dem. Och då ordet oss står inte i texten, i grekiskan. Men alltså, de vill utestänga er, översätter någon annan översättning här. De vill utestänga er. Eller de vill sätta upp ett stängsel emellan, en mur emellan. De vill skilja åt. Och då kan det både vara att de vill skilja galaterna från Paulus. Och att de vill skilja galaterna från det där budskapet som Paulus har förkunnat. Och från den varma, barnsliga, mänskliga och andliga gemenskapen som har skapats genom det evangeliet. Sen då, så kommer han då till mina barn. Och det säger han ju då här. Och här är det verkligen ett ord som betyder barn. Men i olika utgåvor av den grekiska texten har jag sett två olika grekiska ord. Det är bara en bok som skiljer. Men det ena betyder mina barn och det andra betyder mina kära barn. Eller mina småbarn kanske. Och då vet inte jag vilket som är. Men den senaste varianten som jag har här, den säger att det är mina barn. Men en del kommentatorer tycker att det verkar som om Paulus använder ett emotionellt uttryckssätt. Här. Men kära barn, hur kan ni ställa till det så här? Och sen är de inte ens födda riktigt då. Utan nu måste han än en gång föda dem med smärta. Tills Kristus har förkroppsligats i dem. Så att Paulus, som ju naturligtvis inte har fött några egna barn. Men han har fått föda dem till liv. Genom Kristus, genom förkunnelsen om Kristus och genom tron på honom. Och nu så ser han att det räcker inte med att liksom justera lite i ytterkanterna här. Utan det måste till en ny födelse. De måste liksom börja om från grunden. Och förstå att det är just samhörigheten med Jesus och det han har gjort som gäller. Det här ordet tills Kristus har förkroppsligats i er. Eller tagit gestalt i er.
Då tänker jag på vad jag brukar säga på alfakurserna. Att jag säger så här. Då ritar jag också, men inte nu, bara i luften. Jag är en sån här fyrkantig typ. Men jag kan nu genom tron få vara i Kristus och gömma mig i honom. Och då är Kristus som en stor triangel som då omsluter mig. Och då ser man inte mina fyrkantigheter. Utan han är den som står för mig inför Fadern och inför ondskans alla makter. Men sen har också Gud låtit anden flytta in i hjärtat. Och det är Kristi ande, så det är en liten triangel längst in i den fyrkantiga Hans. Och den där lilla triangeln, den vill nu Gud att den ska få växa till. Och så småningom så kan det börja bli så att det börjar liksom sprängas mot kanten där och där och där. Man kan fortfarande se att det var en fyrkant det här, men det får lite form av en triangel också på något sätt. Och så är meningen att jag ska bli lik Kristus så att han tar gestalt i mig i mitt liv. Och det kan ju fundera på hur det går till och hur det ser ut. Ja, nu försöker han ju kommunicera på bästa sätt. Kanske sms eller mail eller Facebook eller vad det nu är. Men han kan tyvärr inte vara personligt närvarande. För då kan han inte riktigt slå an den rätta tonen. Och så är han lika uppgiven här som han var i vers 11. Jag vet mig ingen råd med er. Nu ska jag försöka hinna säga någonting mer. Och det är att det finns en biperson till i Galaterbrevet, förutom Paulus. Och det är Abraham. Och både Paulus och Abraham, de är som månar. Och nu Gud är som solen, som jag sa. Så då är de som en måne. Och vad är det som utmärker månen? Jo, det är att den lyser inte själv. Men den lyser därför att solen lyser på den. Och då kan även månen sprida ett ljus på jorden. Och man kan till och med genom att se månens ljus, så kan man dra slutsatsen att det är nog så att det finns en sol ändå, fast jag inte ser den. Och så tror jag det var lite med Paulus och med Abraham. Och då, innan jag läser det här sista stycket, så då vill jag ta det här pappret på andra sidan. Ni ser att jag visste inte hur jag skulle göra layouten där. Men jag tänker göra så här nu, att jag har försökt att vaska fram det jag kallar för Abrahams tråden i Galaterbrevet. Och ni ser att det mesta är ju i Staffans kapitel, tredje kapitel som han hade förra onsdagen. Men det fortsätter ju här i slutet på det fjärde kapitlet. Det är därför jag tycker man kan knyta ihop det hela. Och då tänker jag bara göra så att jag läser de där ställena som står inom fyrkanterna där. Och så får ni då titta så mycket och så lite ni vill på det andra. Jag läser först kapitel 3, vers 6 och 7. Se på Abraham. Han trodde på Gud och därför räknades han som rättfärdig. Ni ska alltså veta att de som tror, de är söner till Abraham. Det är en viktig fråga vem som var en son eller dotter till Abraham. Och man kan tänka sig att det har med DNA att göra. Att man har Abrahams arvsmassa i sina egna celler. Och här säger då Paulus, det finns ett DNA och det heter tro. Abraham hade tro, de som har tro som Abraham, de är Abrahams barn. Och sen läser jag vers 8 och 9. Skriften förutsåg att Gud skulle göra hedningarna rättfärdiga på grund av deras tro. Och därför lät den redan Abraham få budskapet, alla folk ska bli välsignade genom dig. Alltså blir alla som tror välsignade. Tillsammans med Abraham som trodde. Det är den gåva som Abraham fick. Välsignelsen. Och det får också alla andra som tror. Sen läser jag kapitel 3, 14. Efter det här fantastiska om korset. Men sen, så skulle hedningarna genom Kristus Jesus få den välsignelse som gavs åt Abraham. Och vi sedan få den utlovade anden på grund av tron. En av ordning frågar sig, var fanns det löftet om anden? Det stod inte hos Abraham i alla fall. Men det kommer på andra ställen. Ja, och sen kommer jag till 3:16.
Men nu gavs löftena åt Abraham och hans avkomma. Och det heter inte åk åt dina avkomlingar, som om det gällde många, utan det talas om en enda, och åt din avkomma, och det är Kristus. Och det är så att ordet för avkomma här, säd, om man ska ta det, sperma heter det på grekiska, om man ska ta det bokstavligt. Avkomma, det är ju då ett ord som både på hebreiska och på grekiska är singulariskt i sin form, men det kan innehålla många avkomlingar. Det har vi också i det svenska ordet avkomma. Jag till exempel har en sån avkomma, jag har 4 barn. Och det är min avkomma då. Men de är faktiskt 4 olika personer samtidigt. Och ja, väldigt olika. Men då säger han, och din avkomma, det är Kristus. Det var ju också en finurlig grej. Och sen kommer det då i vers 18 där. Om arvet berodde på lagen kunde det ju inte längre bero på löftet. Men nu är det genom löftet som Gud har skänkt arvet åt Abraham. Det var 3:18. Och så den sista, sista versen i kapitel 3, precis innan dagens text. Men om ni tillhör Kristus är ni också avkomlingar till Abraham och arvtagare enligt löftet. Och där är det samma ord. Alltså avkomma eller sperma. Men här står det i den här provöversättningen som Bibelsällskapet har gjort, det står det, och alltså alla är ni en enda i Kristus Jesus. I Bibel 2000 står det alla är ni ett i Kristus, men alltså, alla är ni en enda har de valt. Och om ni tillhör Kristus är ni Abrahams avkomling och därmed arvingar enligt löftet. Så de behåller den där singularformen där. Jag tycker bara det var intressant. Ja. Och nu skriver de då till exempel i The Jerome Biblical Commentary här att de här ställena ur första Mosebok har då har Paulus då liksom hittat när han har funderat över vad säger skriften om detta med Jesus och om lagen och om löftet, om välsignelsen, om tron. Och kanske var det då när han var där i Arabien de 3 åren och mediterade och tänkte och forskade. Och så skriver han då det som man då skulle kunna kalla för små midrasher. Och en midrash, det var en judisk exegetisk text. Där man, darash betyder både att undersöka, utforska, men också att förstå, att förklara eller tillämpa. Så han tittar i texten och hittar saker som man kanske inte annars tänker på. Och sen så skulle han ju inte bli godkänd på teologiska fakulteten här i Uppsala eller ens på Janelund här. Men han använder sin judiska lärdom till att utforska gamla skrifter just som en midrash eller som midrasher, och han hittar tolkningar där. Och så kommer han då till det här där han drar ihop de här trådarna i slutet på kapitel 4, och då läser jag från kapitel 4:21. Nu har jag hållit på för länge, ja, men jag läser i alla fall texten. Svara mig, ni som vill stå under lagen, har ni inte hört vad lagen säger? Där står skrivet att Abraham fick 2 söner, en med sin slavinna och en med den fria kvinnan. Men hans son med slavinnan var född efter naturens ordning, sonen med den fria kvinnan tack vare ett löfte. Här ligger en djupare innebörd. De 2 kvinnorna är 2 förbund. Det ena kommer från berget Sinai och föder sina barn till slavar. Det är Hagar. Sinai är ett berg i Arabien men svarar mot det nuvarande Jerusalem, som ju lever i slaveri tillsammans med sina barn. Men det Jerusalem som finns i himlen är fritt. Det är vår moder, som det står skrivet. Jubla du ofruktsamma som aldrig har fått barn. Brist ut i glädjerop, du som aldrig känt födslovåndor. Ty den ensamma får många barn, fler än den som har en man. Ni, bröder, är löftets barn, liksom Isak.
Den gången förföljde han som var född efter naturens ordning, den andra som var född på ett andligt sätt, och så är det också nu. Och skriften säger, driv bort slavinnan och hennes son. Slavinnans son ska inte ärva tillsammans med den fria kvinnans son. Alltså, bröder, är vi inte barn till en slavinna, utan till den fria kvinnan. Och då är det särskilt Gertner som sätter upp de här två spalterna. Om man får vända på bladet här, om man har lite handlingskraft, så ser man att det handlar om två söner. Nu kan jag bara ta grunddragen här. Den ena är född av en slavinna, den andra av den fria kvinnan. Den första är född efter naturens ordning och den andra tack vare ett löfte. Och det här symboliserar då två förbund. Det ena har Hagar som symbol och den andra är Sara. Hon nämns inte vid namn i texten, men därför har jag satt henne inom parentes där. Och det här Hagarförbundet, det har med Sinai att göra. Och det var ju konstigt, för att judarna tänkte ju att Sinai, det var ju där som förbundet med Sara förstärktes och ingick. Alltså med judarna. Men här säger han att det är Hagar är Sinai. Och motsvarande det nuvarande Jerusalem, där har ni ju judarna på Paulus tid. Det nuvarande Jerusalem. Som då, vad stod om det då? Att som ju lever i slaveri tillsammans med sina barn. Medan vi tillhör då Jerusalem där ovan. Ett annat Jerusalem. Som inte har med vanlig geografi att göra. Men som är på något sätt Guds stad ändå. Och i det här första vänstra förbundet här, där blir man slavar. I det andra så lever man fritt. Och detta nya Jerusalem är vår moder. Och vi är löftets barn. Och så står det att de här sönerna, den ena var född efter naturens ordning. På grekiska står det efter köttet. Och den andra, han är född efter anden. Och även där uppe där det stod att den ena var född efter naturens ordning, står det efter köttet. Alltså, med vanlig biologisk process var han född. Och nu så kommer det i det femte kapitlet att handla väldigt mycket om just kampen mellan köttet och anden. Och det får vi ta nästa vecka. Det finns en sak här som jag måste kommentera, och det är att det stod här att i vers 29. Den gången förföljde han som var född efter naturens ordning den andra som var född på ett andligt sätt. Och så är det också nu. Och det är mycket möjligt att Paulus tänker på att han har blivit förföljd utav de som var judar och tillhörde Guds folk. Därför att de inte ville acceptera budskapet om Jesus som Messias och frälsare. Men det går tillbaka till ett ställe i första Mosebok 21:9. Där det står om då att alltså i den texten står aldrig Ismaels namn utskrivet. Men det står att han som är född av en slavinna. Och han som är född av en slavinna, han var äldre än han som var född av den, alltså Isak som var född av den fria kvinnan. Och så står det att i Bibel 2000 att sonen till en slavinna, hon lekte med den fria hustruns son. Och det ordet kan betyda lekte. Men i den judiska traditionen så kommer man att tolka det här ordet som någonting med en negativ innebörd. Inte bara en oskyldig, glad lek sådär. Utan så därför folkbibeln översätter till exempel med hånskrattade. Att den som var född efter naturen, han hånskrattade åt den som var född efter den. Och det har ju då att göra med att namnet Isak betyder han skrattar. Och det var ju så att när Gud sa till Abraham att han och Sara skulle bli föräldrar då när Sara var 90 år gammal, då log Abraham. Det står i kapitel 17. Och i det 18 kapitlet då kom det tre män till det här tältet vid Mamres Terebintlund. Och så då sa de att nästa år då har Sara ett barn. Och då log Sara. Så Isak, han är den som säger att han skrattar. Men då kanske det betyder här att den andra hånskrattade åt honom. Det kan också betyda retas eller håna.
Ja, så det är det som han har tagit vara på där. Men, nu har jag pratat för länge som sagt, jag ber om ursäkt för det, men slutsatsen är nu, vers 4:31. Alltså, bröder och systrar, är vi inte barn till en slavinna, utan till den fria kvinnan. Och sen ska vi då nästa vecka undersöka lite mer vad det betyder. Och vad är frihet?